42-42. Väl några olika värden på x och undersök om de triangel du får är rättvinkliga. Okej, okay, till exempel x är lika med, vi börjar med 1. Så har vi 5 multiplicerat med 1 i kvadrat är lika med 3 multiplicerat med 1 i kvadrat. Och därmed 4 multiplicerat med 1 i kvadrat. Så får jag 25 där. Därmed är lika med 9. Och därmed 16. De är lika. Okej. Så har jag x är lika med. Kan vi väl 3. Så har jag 5 multiplicerat med 3 i kvadrat. Är lika med 3 multiplicerat med 3 i kvadrat. Och därmed 4 multiplicerat med 3 i kvadrat. Och har vi 15 i kvadrat. Är lika med. Och det här är en fråga fortfarande. Så har vi 9 i kvadrat och därmed 12 i kvadrat. Så har vi 225 är lika med 81 och därmed 144. Det är också 225. De är lika. Vad kan vi konstatera nu då? Vi kan konstatera att ja. Det spelar ingen roll vad vi multiplicerar så länge vi har den här proportionen då. 3, 4 och 5. Då är det rättvinklig hela tiden. Ska vi titta när x är lika med 0,5. Då har vi 5 multiplicerat med 0,5 i kvadrat. Är lika med 3 multiplicerat med 0,5 i kvadrat. Och där är 4 multiplicerat med 0,5 i kvadrat. Det är en fråga. Så har vi 2,5 i kvadrat är lika med 1,5 i kvadrat och därmed 2 i kvadrat. Så 2,5 det är samma som 25, så 6,25. Och det här är en fråga också. 15 det är 2,25 och därmed 4. Ser ni att de är lika? Så det spelar ingen roll vad det är så länge ni har den här. Förhållande 3 förhåller sig 4 och förhåller sig 5. Då har ni rättvinklig triangel.